allihopa och välkomna till en ny video på min kanal. Jag ber om ursäkt för att mitt hår är kaos. Jag duschade det förra gången, men det är typ redan blivit fattigt. Jag började gymnasiet på tisdag och det är söndag nu. Och eftermiddag, eller det är typ kväll. Anyways, vi var på affären idag och köpte saker. Vi var i Västerås och köpte typ, jag köpte kläder och sen lite annat. Och jag tänkte bara göra en liten haul här. Och jag vet att det är kanske lite skit att jag gör det på YouTube, men skit i det bara. Min renoveringsvideo är inte klar och jag vill ju uppdatera med någonting, så att det är därför vi kör en liten haul. Just det, i typ förrgår eller något så köpte jag även långstrumpor som var Puma. Ifall någon vill veta. Jag har inte ens testat allting, så att jag känner att det blir lite knasigt. Ja, vi kör igång i alla fall och jag börjar med så här saker typ. Det här är inte till mig, men det är till katterna. Jag köpte den här kattleksaken på Arkenso. För den var ganska gullig. Sen köpte jag kattgodis. Det är typ soft chicken. Från Itsy Bitsy. Itsy Bitsy. Och sen den här kattleksaken. För den här saken kändes så här jätteläskig typ. Men den var lite rolig. Sen två nya lakan, för jag har ju en ny säng och just nu har jag bara ett lakan att dela på och jag får stress för att tänk om jag spiller något på, då måste jag tvätta det där, vänta på att det torkar och sen kan jag byta sängkläder. Så två nya lakan. Mycket bra. De är från Ikea. Det är färgmåra heter så sakerna. Och de kostar 109 kronor styck. Och de där kattleksakerna. Godisen kostade 33 kronor. Den lilla bollen kostade 25 kronor. Och den där pinnen när man håller omkring kostar 60 kronor. Ett block. Jag ska börja gymnasiet. Och det är sån här sak som är ganska mycket. Sen så skriver man typ. Och sen så. Så jag slipper ha typ 30 miljoner block. Sen så skriver man här. Den är från Claes Olsson. Så. I don't know what that was costing because I can't find the kvitto. Men den kanske kostar typ 150 eller något, jag har ingen aning. Sen såna pennor som man, det är som bläckpennor som du kan sudda. För det här är tre pack svarta, jag har såna här olika färger fast de är typ slut. Men jag köpte tre pack svarta i alla fall. Från också Claes Olsson. De kostade 90 kronor. En liten glasburk från Ikea. Den kostade 20 kronor tror jag. Jag ska ha så här godis i den för att jag har, ja, har den i mitt skåp med typ godis eller någonting. Jag tror att det var alla saker så vi går över till kläderna. Från H&M först. Den här rosa hoodien, den ser typ jättetråkig rosa ut i kameran men den är faktiskt väldigt fin i verkligheten. Den kostar 200. Alltså en helt vanlig hoodie. Lite oversize, jag tog den i storlek M. Mycket, mycket bra. Här är ett typ nattlinne eller något. Det kostar 150, jag vet inte riktigt varför jag tog den här men jag tyckte väl att den såg gullig ut. Skitsamma, den var gullig, okej? Okay? En stickad randig tröja ifrån H&M i storlek M för 130 kronor. Let me test it. Väldigt simpel och bra. Mycket, mycket bra. Oj, vänta, den är ut och in. Ja, den här tröjan i alla fall. Jag har inte testat den här så jag hoppas att den var för i storlek S och den kostade 100 spänn. Så här såg tröjan ut och sen ryggen. Det där är prislappen. Men den är öppen där i ryggen. Ser den ut så här, öppen här. Och den var ganska gullig faktiskt. And that was it for H&M. Så vi går över till lager 157. Då köpte jag först den här kjolen som jag har på mig. Den är kort. Hjälp mig. Och sen har den en liten öppning där. Och den kostade 120 kronor och den är i storlek S. Sen köpte jag den här tröjan. En t-shirt då. Eller ja, t-shirt.
också ifrån lager 157 och den kostar 150 och den här är i storlek M. Den här hade nog passat mig i S också. Men nu tog jag storlek M, jag vet inte riktigt varför. Den är så här fluffig i armarna. Oj. Och enligt mig var den mycket så jättebred axlad ut. Okej, den kanske hade suttit bättre i S, men ja, i alla fall så ser den ut. Jag köpte en likadan också i storlek M. Jag tog den i första S, sen bara nej, men jag tar en M. Kör ingen bio på mig så det ser lite kaos ut. Ja, likadan. Sen även liksom ta linne. Jag har den här färgen på linnet i blå och grön sen tidigare. Och jag gillar de linnena väldigt mycket. Så jag köpte ett till, fast i svart. Det ser ut så här, ett helt vanligt liksom basic linne. Som är typ rimpat eller vad det här heter. Det kostar 80 kronor. Och det är storlek XS/S. Det hade nog också suttit lite bättre om jag hade bjudit på mig. Om jag är för lat för att sätta på mig det. Ja, det kostar 80. Sist men inte minst. På, inte Adidas skulle jag få säga. På... Inte sport eller stadium. På inte sport köpte jag ett par Adidas byxor. De är fett långa för mig dock, för jag är så jävla kort. Fickor. Och sen kan man knyta dem här inne. Och jag köpte, för att jag hade ett par förut som blev för små, för att jag köpte dem typ när jag gick i fyran. Och det var en gammal modell så den finns inte att köpa längre. Men alltså gud vad jag saknade den, för att det var mina älsklingar. Så jag köpte då ett par nya. Ja, de var på rea så de kostar 400. De sitter på så här liksom. Väldigt långa dock, men det är för att jag är ganska kort. Men gud, kan jag vara försiktig? Anyways, det var allting. Hoppas ni blev lite glada med att jag gjorde en liten video nu som uppdatering i alla fall. Glöm inte att jag älskar er. Och jag håller på med min renoveringsvideo. Mitt rum är dock inte klart än. Älskar er mest, ni är bäst. Glöm inte att prenumerera. Och kommentera om ni kan på vad ni vill ha för videos och sånt. Stay safe, hörni. Puss!